Ja, hej. God morgon, jag är ledsen att du har fått vänta. Nu blir det inte roligt. Nej, kör bara. Ja, jag ska säga till dig. Du, svenska kvinnor är så jävla lata, oförskämda och otacksamma så jag vet inte vad jag ska säga. De ena sekunden vill de att en man ska bli macho och andra sekunden att han blir jävla kärring, precis som kvinna. Sen vet den man stackars, han vet inte om han ska bli macho eller kärring eller vad ska jag göra. Aldrig jag jobbar med kvinnor från hela världen och aldrig de kvinnor har hackat på män som svensk kvinna gör. Det är hemskt fruktansvärt hur svenska kvinnor är otacksamma och hacka på män som stackars försöker göra så gott som de kan och de jobbar och de ska köpa blommor, de ska bjuda dem på det, sen ska han knulla dem hela natten och han ska vara pigg och glad och göra kärringens jobb, sitt jobb och han ska bli macho eller vem ska han bli? Nej, en jävla kvinna säger så. Jag vill inte ha mjukisman som lyssnar på mig och gör vad jag säger. Andra sekunder vill de att han ska bli jävla toffel eller jag vet inte vad. Jag har levt och jag skulle bli glad att jag lagar mat och min man går fan spiker en spik på taket eller går och köper flaska vin till middag. Jag skulle aldrig vilja se min man springande som jävla idiot med dammsugare framför mig. Då skulle jag skämmas mig. Och att han ska tjäna pengar och han ska liksom göra mans jobb så han ska gå byta däck, han ska spika spik, han ska liksom hjälpa mig också naturligtvis, men så svenska kvinnor som är så fruktansvärda, det finns inte en enda land i hela världen som hackar så mycket på man som svenska kvinnor. Jag skockar, jag orkar inte höra detta, det är fruktansvärt, man är inte värt ett skit utan man ska hacka på honom, man ska liksom du, får jag prata lite nu? Ja, gör det. Tack. Barbara, vi har ju ett momentum här som är ganska bra för oss två. För att om du tar de männen som är på det sättet som du vill att de ska vara, ja, så kan jag ta de männen som inte är så. För jag tycker precis